Hej. Vad heter du? Michaela heter jag. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Stopp. Jag vill höra en annan låt. Mm. Men är du okej med skrikskrupp? Absolut. Ja, ja, ja. Ja. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. Only silence has its ending, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass. Like I'm made of paper. Girl, wanna try to tear me down? I will be rising from the ground like a sky. Vilken jävla teknik du har. Förlåt, vilken teknik du har. Jag är lite svårt att se det som Idol 2014. Jag ser det som stor underhållning i tv, men det är en annan sak. Att jag säger nej. Ja. Det är så här att... du är som en liten oxfilé. Orkar inte. Får jag kramas? Han kramas på.